Jersey on. Det där var Jason Derulo. Inte jag heller. 2 Chainz också, Talk Dirty. Med Jörgen, Hanna och David som ju har puff innan nyheterna för en grej som vi ska prata om nu här. Du har en hård puff innan. Ja, det var det. Ja, det var mycket puff. Ja, det var det. Det var mycket puff för någonting som var så oförberett. Ja, ett helt mikrouniversum uppstod nästan kring det här vi skulle prata nästan om. Nästan så att vi lade ner mer tid på det här puffandet än vad jag har lagt ner tid på. Och vet vad jag ska prata om. Marknadsföringsbudgeten kan vara större än produktionsbudgeten ofta. Så. Och det är lite det som är grejen i det jag vill prata om. Ja. Faktiskt. Och för jag vet inte det, om ni har läst om det här om Bad Kid. Nej. Nej. Vad är det? Jag vet att Kodjo tog upp någon artikel om det var någon Batman som var tjuv, men Bad det var inte Batman. Denna. Nej, det här är inte Batman som är tjuv, utan det här är Batman som är ett barn. Ja. Okay. Batkid, det är en 5-årig kille som med leukemi. Ja. Så kanske jag säger fel, jag vet inte. Leukemi. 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 Ja. Blodcancer. Som har, alltså, det finns ju såna här, han har önskat till en sån här Make-A-Wish Foundation. Ja. Som man kan göra när man har såna svåra sjukdomar, så försöker de uppfylla det. Min stora dag, typ. Ja, ja typ, precis. Mm. Och då är det någon som har gjort, och då har de alltså fått till det här är alltså San Francisco och den här ungens önskan då, det är att få vara Batman en dag. Mm. 5 år. Och det är skitsött. Men då har, och då har det blivit en jättestor grej, den här Make-A-Wish Foundation-grejen. De har fått med sig San Francisco på det här som stad. Mm. Så att den här lilla killen, han ska få klä ut sig till Batman, vara Batman för en dag. Och de gör om liksom delar av stan till Gotham City. Nej. Och så får han rädda någon, liksom dra in och kablar, och så är det någon som blir räddad. Så han går och springer fram och krama henne, och sen så springer han vidare och gör nästa uppdrag. Och sen så blir han hyllad av borgmästaren på i centrum. Så det är en skitrolig grej. Ja. Men då får han också ett hus med en utgrävd grotta under där man kan köra en jättestor bil och så, eller? Det är inte, de har inte gått. Nej, det tror jag inte. Jag tror att den bilen är rolig. Ja. Ja, jag vet. Den skulle ju finnas en trampbil då i så fall kanske. Just det. Man gör liksom ett mindre format av det. Nej, ja, men det är mer hans uppdrag han får uppleva. Alltså Batman slirar upp i en trampbil utanför en bank och räddar alla. Ja. Nej, men och det har ju blivit världens grej. Mm. En stor grej. Och så fort jag såg, så såg du så här, och gå gärna in och skriv på hashtaggen hashtag Batkid någonting så där. Och så fort jag såg den så kändes det som att vad äckligt det här känns här plötsligt. Alltså, alltså jag fattar att det är asroligt för den här ungen, och det kanske är det enda som räknas, men det känns ju lite halväckligt också när det blir så uppenbart en PR-grej som är grundat på att en 5-åring har leukemi. Mm. Eller hur? Att man ska få liksom upp ögonen för. Men är det inte för en god sak ändå? Jo, men det är ju för en god sak. Men vad är grundsyftet hos utövarna runt omkring Batkid? Är det PR eller är det egentligen... Alltså, förstår du vad jag menar? Ja. Men ja, absolut. Men är inte grundsyftet att fler barn ska... Finns det inte en till aspekt på det här? Det kanske är... Det här är en svår grej som jag inte alltid... Jag tycker inte det är självklart, men till exempel spärra av en del av San Francisco. Mm. Fixa så att han kan liksom rädda folk som kanske trillar ut. Jag tänker att det kostar jättemycket pengar. Mm. Ja, borgmästaren involverad med tid. President Obama har hälsat och hela den grejen. Ja, men samtidigt har vi Filippinerna. Där barn har liksom precis. Inte har, alltså så här, jag vet att man inte kan jämföra så hela tiden. Att man ibland måste bara säga, ja men hur ska vi hjälpa det där barnet? Liksom. Men det är också lite... Men behöver man gå ända till Filippinerna? Alltså är det inte att sjukvården inte. I USA är ganska eftersatt på både här och var liksom, och andra barn med leukemi som... Men det är ju verkligen USA, det är ju super USA-amerikansk grej att göra. Ja, och det är väl hashtags-grejen också lite med det, att så här, uppmärksamma det här, sprida det här, öka engagemanget genom liksom, det kanske inte är amerikanskt, det kanske är allmän social plattformigt nu.
Nej, vet du, och du, du är lite... Han har verkligen fått göra det på riktigt, och jag tycker jag engagerar mig lite, tittar på bilder, och han är ju supersöt. Han står ju bredvid den riktiga Batman. Han är ju Batkid. Ja. Och har fått liksom hela den här dräkten. Just det. Och det är ju ascoolt. Jag vet inte, jag bara blev så här, jag visste inte hur jag skulle förhålla mig till det när jag såg hashtaggen och hur stort det har blivit viralt. Ja. Då märker man, då tänker man, det är en stor PR-byrå bakom som har ett grundsyfte att göra det här till en stor grej för att tjäna pengar, inte för den här femåriga leukemikillen. Varför gör man annars en stor grej av det? Varför kan man inte bara göra det i San Francisco och göra det för hans dag? Nej. Isak skriver till mig. Mm. Men för bövelen, Hanna, du satt ju i studion i Kodjo och pratade om detta här om veckan. Jaha. Men Isak, det är möjligt att jag gjorde det, men pratade inte han om en Batman som var tjuv? Isak. Alltså, det är så mycket, men så här, det är möjligt att han har berättat om detta, men han pratade mycket om Batman. Och senast jag minns var att han pratade om en Batman som hade turned bad, liksom. Du har slutat lyssna på hans Batman-snack. Det är möjligt att jag börjar... Framförallt så grundar det sig ett fruktansvärt ointresse från andra sidan, skulle jag, eller? Ja, det får man ju... Jag kan ju inte lägga det på Kodjo. Det kan jag inte göra. Om vi pratar vidare bara om bilden. Han blev inte ledsen, killen, att det fanns en stor Batman. Alltså, han ville ju vara Batman. Nej, exakt. Han ville inte vara Batkid. Det var ju inte ens hans dröm. Nej. Så det blir liksom lite halvt, tror jag. Och varför springer Batkid runt om Batman finns, är... Finns, ja. Ja, exakt. Det är väl inget bra föredöm. Nej, han får ta de små brotten. Ja, exakt. Snatteri och häleri och sånt där. Ja, jag vet inte. Nej, det är bra. Jag visste inte jag skulle få det. Gillar att du är så här misstänksam när någon säger, titta, vi gör något gott. Så här, upp, upp. Vem är det som tjänar på det här i slutändan? Så här, jag tycker den typen av... Jo, men för att bilden, hur de liksom ville få ut den här hashtaggen, det var den här kända Batman-lampan upp mot skyn. Just och sen så var det, hade de gjort en Photoshop-grej av den, liksom upp mot skyn och sen så hashtag. Alltså, då blev det så här, åh, gud vad äcklig ni är. Mm. Det här var lite äckligt. Det är någon som heter Marcus som skriver, morgon, Batbilen ersattes av en Lamborghini som kördes av en vuxen Batman. Jaha, han har en privatchaufför, Batkid. Ja, faktiskt. Fint ska det vara, när det är en stora dag, tycker jag. Jag tycker de skulle kunna investera till i en trampbil. Ja, det har varit billigare ju. Eller han får köra själv, de har ju stängt av hela stan. Och, exakt. Situationen som han är i, han kan få testa med någon som sitter bredvid. Övningsköra som Batkid. Det är nästa projekt. Exakt. Ja. Vi hoppas på det.
knarrig röst på Gnucci. Finders Keepers heter låten som vi bjuder på i morgonpasset i P3. Just nu i detta att vi fick lite praliner till er. Hemgjorda. Hemgjorda, alltså det ser inte hemgjort ut. Det är helt sjukt det. Det ser jävligt lyxigt ut. Det är Louise som har skaffat sig en ny hobby. Hur gör du det här? Ja, det kan vi ju ta senare. Ska vi säga vad vi har fått, eller har ni sagt det redan? Praliner, sa jag. Men du får jättegärna utveckla. Chokladdelar. Ja. Chokladkompositioner. Ja, kompositioner. Du har komponerat dem väl, Louise. Ja, väldigt, väldigt. Ja. Nästan lite för proffsigt. Du hann direkt och smakade. Två. Du högg dig in i påsen. Två. Ja, mm. Och du är gott betyg än så länge. Ja, jag tycker. Ja, det är jättegott. Förlåt. Jag har ju så konstigt, blir så konstiga socker också. Det är dumt där, dumt, dåligt, dåligt, dålig kombination. Har det redan slagit, menar du? En diabetiker och en påse praliner. Ja. Det är en dålig kombination alltid. Mm. Det låter som ett TV3-program som man vill se. Mm. Det finns ju andra TV-kanaler också, vill jag bara påpeka innan vi går vidare. Ska vi prata lite om det här som P3 Nyheter gör just nu? Ja, krogen. De startar ju en kampanj. Hänt på krogen. Det måste ju finnas hur mycket som helst som har hänt på krogen. Exakt, på tal om, du tog ju upp hashtags i en tidigare prata här, bara för några minuter sedan faktiskt. Ja, just det. Och det här är ju en hashtag, hänt på krogen är ju en egen hashtag. Där kan man liksom berätta om vad som har hänt igen på krogen. Men inte vad som helst ändå. Det känns ganska brett i så fall. Ja, precis. Du var inne på, liksom, det kan ju vara så här, jag kom in och handfatet var trasigt, hänt på krogen. Det är kanske inte... Jag tror det, de är ute efter... Att man är väldigt utlämnad på krogen på ett sätt. Alltså i vakternas våld. Det är väldigt mycket upp till vakterna att bedöma vad som är rätt och fel. Jag vet, en kompis till mig som var inne på ett ställe. Han gick in, det är ett ställe som är i en båt här. Mm. Så gick han in där och så hade precis beställt en öl och satt där och drack sin öl. Och så kommer det två vakter och bara... Du ska ut! Och han precis betalat in sig. Du vet, det kostar ganska mycket att gå in. Han inte in sin jacka. Han bara, du ska ut där! Slänger ut honom någon slags bakväg. Mm. På båten? Ja. Det är alltså, ju mer i vattnet. Inte i vattnet. Nej, men det var... Och han bara, kan jag få min jacka? Och så, de var så jätteaggressiva. Ja. Och han hade verkligen inte gjort någonting. Nej. Om de hade... Sett så här, fel eller något. Eller att han var lik någon annan som hade ställt till bråk innan. Ja. Men poängen är att det finns ingenting att säga. Nej, du kan inte svinna. Det går inte så här, säger du emot? Ja. Då är det liksom så här, våld mot tjänsteman. Eller så här, om man protesterar. Det går inte. Det är bara att dra åt helvete. Nu när du säger det, jag tror inte jag hade någonting på ämnet. Men nu när du säger det, kommer jag på att jag faktiskt var på en krog i Stockholm. Inte på en båt, utan på en gata. Med en kompis som kände hela vaktstyrkan. Som liksom extra jobbar där lite då och då. Och de var liksom hej och tjena med varandra. Under kvällen får jag hicka. Och jag, det, om det nu beror på mängden öl, men det var liksom ingen farlig fylla liksom, utan det var ett ganska lugnt ställe. Jag har ett trick när jag får hicka, att jag ställer mig eller sätter mig så här, men jag andas bort hickan. Alltså man andas djupandas liksom. Och, det är inte bra i en krogkö när man ska prata med en vakt kanske. Nej, men det här, jag var ju redan inne. Det här var, vi hade ju sittit där sen ganska tidigt och det hade fyllts på med folk under kvällen sådär. Så jag sätter mig då och andas på så här, och liksom man fokuserar bort blicken, försöker stänga ut allt runt omkring sig. Är det så du går in i GV också? Eller? Ja, lite samma blick som GV. Så. Ja. Men inte samma ihopvikt i kropp. Helt plötsligt, och sen när det går över och man säger, titta, mitt trick funkar. Haha, skrattar och är glad. Jag går till baren. Min kompis då som känner vakterna går iväg på tå. Kommer en vakt fram. Mm-hmm. Och bara grabba mig i axeln och leda iväg mig. Jag tänkte, nu är det nog skämt på gång. Nu, liksom så här, nu ska vi få något VIP-rum här borta. Eller liksom hon ska skoja med mig via de här vakterna på något sätt. Så jag liksom ler mot honom och bara, vad ska vi? Nu så här, kom med här och bara leda mig ut till garderoben. Min jacka är redan nertagen. Du ska ut. Bara, men vi ska ju, och så knuffar de ut mig liksom. Och det är precis samma sak där. Jag får höra efteråt, för nu har jag chansen då via min kompis att få reda på varför jag blivit utslängd. Är det knark? De ser ju på mig att jag har tagit knark för att jag har botat min hicka genom att andas på ett speciellt sätt. Jag har väl sett lite bort ut liksom. Men efter det har jag ju inte gjort det. Så att, de är helt övertygade om att jag har tagit knark och de har haft problem med det på den här krogen och så vidare. Så att, och det finns inget att säga, jag känner igen det. Går det. Inte, det, liksom... det går inte, men vänta nu, så här, jag hade hicka. Alltså, för det går, bara man säger emot lite grann, så här, men du, förlåt. Då är det bara så här, nej! Ja.
Man ska bara göra som de säger. Och det finns ett annat ställe som jag har varit på så många gånger. Jag har bara aldrig gått dit längre. Alltså en sån fruktansvärd... Ja, jag har många kompisar. Ja. Det spelar ingen roll om man känner någon som känner vakten eller om man känner någon som är liksom ansvarig för klubben där. Mm. För på vissa ställen så är vakterna, de lever liksom sitt eget jävla liv. Det är deras lilla kungadöme. Mm. Och det finns ingenting så här, åh, välkomna till vår kron. Nu ska vi ha mysigt och roligt. Utan det är bara så här, du ska ut! Du ser cool ut, kom in. Ja. Ja. Nej, man ska inte argumentera. Det går inte att argumentera med vakter. Har du speciellt försökt? Ja, men nej, det har jag inte. Utan jag brukar slå dem rakt över käften bara direkt så här, när ifall de börjar prata med mig. Försök att använda de dödliga slagen du har lärt dig. Rakt över liksom så här hakspetsen, du vet. Då går ju käken ur led och så bara, ja, men... rakt ner i marken så där. Alla vakter som jag stött på, jag är så. Nej, då, så, men så kan man inte göra såklart. Men det var ju ett uppenbar sarkasm. Men jag har blivit utslängd. Ja, det är jag också. När jag blir plankat in. Planka kanske man inte precis. Okej, men då, men är det inte konstigt. Jo, men så här, nej, i och för sig, nej, det är sant. Och det var ju bara mitt, men det är jag ju från Uppsala. Och där är det mycket nej, men så här, det är mycket student, vad heter det? Studentnationer. Ja. Och de vill ju liksom röra sig. De rör sig lite för sig själva och så. Då blir man ju lite så här, vad gör ni? Vad gör ni här borta då som inte jag får vara med på? Mm. Och då blir det liksom så att man försöker komma in på ställen, man blir nekad och då var det en vinter som jag skulle planka in på den största nationen. Det var Stockholms nation. Då hoppade jag över, men det var natt så jag märkte liksom inte vilken nivå... Vad hoppade du? Det var ett staket? Ja, det var ett staket som jag hoppade över med hjälp av ett träd. Och men på andra sidan av staketet så tänkte jag inte på vilken nivå marken var på. Nej, just det. Men det var en jävla nivåskillnad. Det har de grävt ur ordentligt. Det har de grävt ur så att jag liksom ganska uppenbart ramlade framför alla när jag kom på andra sidan staketet. Så jag hade försökt att komma in innan. Vakten kände ju igen mig så jag satt på marken. Han släpper ut mig igen direkt efter. Ja. Så. Det där gjorde jag också faktiskt. Fast just på vintern. Det är ju livsfarligt att planka in på vintern. Jag klättrade upp på ett halt plåttak så snön yrde om det. Hoppade var taggtråden och fastnade i taggtråden och blev liksom hängande. Nej. Så vakten kom ut och en bakdörr. Det här var liksom på baksidan av klubben, vet jag. Ja, det var väl en klubb i Visby. Och slet ner mig ur taggtråden med någon slags polis. Ja, först räddade mig. Ja. Sen tog en polisgrepp och ledde mig in. Han kunde ha gått via gården ut till framsidan och slängt ut mig. Mm. Istället tog han vägen förbi alla gästerna inne på krogen och visade upp sitt film lite grann. Gud. Mm. Och så slängde han ut med det. Så det är lite som en trofé. Kan ni också berätta vad ni har varit med om på krogen? Dels under hashtaggen hänt på krogen. Just det. Men också till vårt sms-nummer kan jag tänka. Ja. 72250, man skriver P3 mellanslag hänt på krogen, ja. 72250 är det, ja. P3 mellanslag. Man kan också mejla till oss p3morgonpasset@sr.se eller sverigesradio.se. sverigesradio.se. Ja. Båda går. Ja. Nu har ni chansen att få lite upprättelse på det jag har varit med om. Du blir rörd. Ja, alltså. Nej, men usch, man har ju varit mycket på krogen i sina dagar. Dela med historier helt enkelt. Har ni varit i klammeri med rättvisan eller krogen? Får jag ändå säga att jag har varit mer oskyldig än skyldig på krogen. Mer oskyldig? Ja. Om man liksom slår ut det. Ja, just det. För jag brukar oftast vara väldigt så här, glad när jag går ut. Ja, och det straffas du för, såklart. Ja, ibland. Ja. Det är ju enerverande. Så hör av er såklart. 72250 P3 mellanslag. Hur enerverande det är med era historier.
Marlene är det som framför Bon Voyage i morgonpasset i P3. Jag säger Bon Voyage till Karo på P3 Nyheter. Oj, där är du Karo. Aha, Bon Voyage svarar jag då. Ja, just det. Jo, nu 7:30 så blir det mer om krogen. Men också om ett universitet som bryter mot upphovsrätten och som misstänkt spelfusk inom fotbollen. P3. Men vi börjar med vad som händer på krogen, för idag startar vår granskning som vi kallar för Hänt på krogen. Och först ska vi få höra Annie som blev misshandlad av en entrévärd på en klubb i Malmö. Första knytnäven träffade väl ganska hårt i ansiktet och blev ganska chockad och gick därifrån. En fest som spårade ur. Ja, så kan man sammanfatta firandet av MFFs allsvenska guld på en nattklubb i Malmö för 2 veckor sedan. I videoklippet som spridits via sociala medier ser man ordningsvakter och polis i bråk med gästerna. Och man ser även en tjej, Annie, som försöker gå därifrån. Men hon blir knuffad och flera knytnävslag riktas mot henne. Och då försöker en vakt, då, han här killen i röd väst, han försöker då slå på mig igen. Då är det en kille som kommer i vägen, så han får slagen i huvudet istället. Annie säger att andra ordningsvakter använde övervåld mot gästerna under kvällen. Och även den person som slog henne bar röd väst och såg ut som en vakt. Ja, fast han som slog mig var inte ens en ordningsvakt, utan han var en värd. Som en så kallad entrévärd utan ordningsvaktsutbildning har man egentligen ingen rätt att använda våld. 2007 fick polisen och regeringen i uppdrag att göra något åt obefogat våld och övervåld från värdar och ordningsvakter. Vad som hänt sedan dess får du reda på i P3 Nyheter senare idag. Annie i Malmö säger att hon inte är förvånad över det som hände henne och nu tänker hon polisanmäla. Jag har jättemånga vänner som har råkat ut för just vakters maktmissbruk och övervåld och allt sånt här, men det är ändå det är en annan sak när man själv råkar ut för det, för att det är obehagligt. Och nu vill vi höra vad du varit med om på krogen. Hör av dig till tipsa.p3nyheter@sverigesradio.se eller twittra under hashtaggen Hänt på krogen. Reporter här, det var Dimitri Lennartsson. Stockholms universitet har brutit mot upphovsrätten när det lagt ut avhandlingar på sin bibliotekssajt utan att fråga om lov. Nu riskerar universitetet stora skadestånd och runt 1500 avhandlingar måste raderas, skriver Svenska Dagbladet. I USA har minst 5 människor dött efter att 70 tornador dragit in över den amerikanska mellanvästern. Ja, det är hela serier av virvelstormar som drar över uppemot 10 delstater sen sent igår kväll svensk tid. Hårdast drabbad är hittills Illinois med flest döda och skadade. Hela kvarter är totalt jämnade med marken och det återstår bara små bitar av människors hem. Just nu råder kaos och oron är stor att siffran över döda och skadade ska stiga när överblicken blir tydligare. Agneta Furvik i New York. Och nu sport och innebandy. För efter 5 raka förluster så kom äntligen en seger för Helsingborg i Superligan. 8-3 borta mot Granlo blev det. Magnus Svensson som är tränare i Helsingborg liknade tvåmålsskytten Mika Moilanen vid en... Men iskall lundmördare från Ryssland. Han säger ingenting, han bara gör mål. Och det är klart att de där 2 målen gav oss den energin vi behövde inför 3:e perioden. Så fotboll, 9 spelare i en division 3-klubb misstänks vara inblandade i en läggmatch. Nu vill fotbollförbundet stänga av spelarna från all tävlingsidrott i upp till 2 år, det skriver Göteborgsposten. Flera av spelarna säger att de inte alls har varit inblandade. Nu varnar polisen för nätfiske. Det handlar om att någon försöker komma åt dina kort- och kontouppgifter genom att skicka ut ett mejl som ser ut att komma från en bank eller ett kortföretag. Sen 2008 har nätbedrägerierna blivit dubbelt så många. Då gjordes strax över 10 000 anmälningar. Och med det så sätter vi punkt för den här nyhetssändningen. Nu lämnar jag tillbaka till Jörgen, Hanna och David. Och vi tackar för det.